Jenny Nilsson är 15 år gammal och har inga föräldrar. Han är föräldralös när han går hela vägen till Stockholm. Han kommer från en liten stad som heter Söderköping. Många människor går, precis som Henning, till Stockholm. De två första veckorna sover Henning på en höskulle. Andra pojkar och män sover utomhus och flyttar bara in när det är vinter och kallt i Stockholm. Det är dyrt att hyra en bostad. Efter ungefär ett år hittar Henning en sängplats i ett rum. Sängen är egentligen en madrass. I rummet bor 7 andra människor. Det är män, kvinnor och barn tillsammans. Henning är 23 år när han gifter sig med Lotten. Vilken tur att Henning och Tummen precis har hittat en bostad. Det är ett litet trähus längst uppe på ett berg, längst ut på Södermalm. Här blåser vinden rakt igenom väggarna. Det finns ingen el, det finns ingen vatten och toaletten ligger utomhus, ett utedass. Det är kallt och det är fuktigt och mögel inomhus. Huset har 2 rum och kök. I ett rum bor Henning och Lotten med 3 barn. Och i ett rum bor Tummen och Matilda med 3 barn. Köket hyr de ut till 2 unga kvinnor. Men ändå är det svårt att betala hyran. Det är svårt att köpa mat. Det är svårt att köpa ved för att elda med. Och det är svårt att betala en doktor. Undra om de visste vad som skulle komma. Staten bostäder för första gången. Det är barnrikehusen. Barnrik betyder en familj med många barn. I en tvåa med kök måste man ha 4 barn. Bostäderna är moderna. Här finns vatten, badkar med vatten ända upp till kinden och en vattenspolande toalett. I köket finns en gasspis och utomhus träd och gräs. Utomhus ligger också en förskola för de små barnen och fritids för de stora barnen. Ibland ställer grannarna till med fest. Då stoppas bilarna på gatan och man dukar fram bord utomhus. Barnen har det roligt och är glada. Det är som en dröm. Some might say that I'm a loner, but I just call it being free. Efter andra världskriget byggs det mycket i Stockholm, bland annat i Farsta och i Vällingby. Men fortfarande råder det brist på bostäder. På 1950-talet står över 100 000 människor i bostadskö. Var ska alla bo? Lösningen heter Miljonprojektet. 1 miljon bostäder på 10 år
i hela Sverige. När människorna har handlat kommer man hem med tunga kassar och kan ställa av sig kassarna direkt in i köket. Det finns en ugn och en spis. Det finns varmt och kallt vatten. Det finns TV och radio. Det är lätt att städa i lägenheten. Det finns vattenburen värme. Och det finns en massa skåp. För nu har familjerna mer pengar att köpa saker för.